den här tredje omgången för att få till de två tider som behövs för att få komma i finalen. Där åker han i vansinnet igen. I iven att få till det så åker han lite okontrollerat just nu, Micke Jernberg, men han behåller ju teten även om det inte blir någon jättetid för honom här. Men han håller undan i alla fall och nu ute på det sista varvet, Mikael Jernberg, skenföraren med sin Ford, behärskar det ganska skapligt i varje fall. På väg nu mot en hitseger och en finalplats, och tiden är inte så dålig för Mikael Jernberg. Det bör räcka faktiskt, om han håller tempot här nu så bör han stå i första ledet. En som har åkt mycket bra under kvalen, ja det är ingen tvekan om det, det är Tommy Kristoffersson som möjligtvis får dela då första led ihop med den här gentlemannen, Micke Jernberg, seger i det här heatet. Och så har vi dags för ett och det sista kvalheatet i division 1. Det här är lite tuffare motstånd, Per Eklund, Tommy Kristoffersson, vi har Anders Norstedt. Karl Andersson är med, Thomas Andersson och Lasse Eriksson. Men här är det Tommy som tar kommandot. Här har lite kuppning med Anders Norstedt. Det är väl de tre som det här ska handla om. Men visst är det väl Tommy Kristoffersson som sticker iväg. Och där stack han alldeles för långt ut åt sidan. Tommy, så får man inte göra. Han har två bra tider. Han har råd att göra ett misstag här. Men ska man vinna en tävling, ja, då får man inte göra misstag. Här är det istället Per Eklund då, som i ensamt majestät tar hand om täten i den här sista kvalomgången, som är väldigt viktig för Per Eklunds del. Han har ju en svart flagg, alltså en diskvalificering. Och ni ser själva hur det sprutar och vilket dåligt väder och underlag de har att åka på. Per i alla fall här på väg mot mål och fixar till en hitseger ganska så komfortabelt. Anders Norstedt in på andra plats. Och här har vi Per Eklund som nu är klar för final. Och vi får höra lite om Per och Micke Jernbergs konfrontation i det andra kvalomgången och deras synpunkter på böter och svartflagg. Per Eklund, kan du sammanfatta kvalen? Svartflagg och det är böter för Jernberg, och det var lite dramatik här inför finalen. Det är så när inte vill bli omåkta. Då blir det svartflagg, de får hålla sig i vägen då. Ja, vad hände egentligen? Nej, jag åkte om, jag kom upp på insida på honom och han svängde in, så vi var ju ingen gasar och jag hade innen, tyckte jag i alla fall, men jag tyckte inte domarna, så jag fick svartflagg. Är du nöjd hittills? Jag menar, det är ju en finalomgång kvar nu. Ja då, det är final. Vi får se. Det är ju bingolotto. Det är den som tar starten, den vinner. Det är så. För ni ser inte. Och ligger och jagar här i 4-5 varv. Det går inte. Du fick böter här under ett av kvalomgångarna. Berätta vad som hände. Ja, jag och Per hade en match i andra omgången. Och jag blev avtryckt utav Per. Och så jag blev stående kvar på banan. Och sen när jag skulle försöka ta mig därifrån så blev det ett missförstånd med mig. Per, när han kom på andra varvet, så han körde på mig då. De trodde jag gjorde avsiktligt för att stänga. Och jag försökte förklara det för domaren, men det gick inte. Det kostade 1000 kronor förstått, men det kan det väl kosta på dig om du nu vinner. Du står i första led i alla fall, bredvid Tommy Kristoffersson. Vem är först över mållinjen i finalen? Det ska jag vara idag. I Sverige får man Pommac och spruta när man vinner. Är det du som ska göra det om en stund i eftermiddag? Ja, det är inte fel. Då blir det så. Då kan det bli en annan än Pommac senare på kvällen, det lovar jag. Jaha. Ja. Alla är inne på att vinna, och det var ju kul att höra de olika åsikterna ifrån de här grabbarna, Mikael och Per. Nu ska vi titta på A-finalen i nationella klassen. Där har vi Håkan Andersson med BMW, Christer Johansson, Ingmar Björn, Per Anders Johansson, Lasse Larsson och Jake Berlin ifrån Finland. Och det är BMW Håkan Andersson som tar hand om täten. Och så är det trångt, men det blir Håkan Andersson som nu är på väg mot målet. Ganska komfortabelt vinner alltså Håkan Andersson den första deltävlingen i nationella klassen. Håkan Andersson följd av Per Anders Johansson, Lasse Larsson, Jake Berlin från Finland 4, Ingmar Björn och Christer Johansson på en sjätte plats. Och sen har vi då dags för grupp A, finalen, förlåt, inte grupp A utan division 2, grupp L-bilar, A-final. Och där har vi Stig-Olof Stekka Valfridsson i Mitsubishi, Petra Lehm står bredvid honom,
Lasse Sällström, Marcus Kristell, hemmaförare som har gjort så väldigt bra ifrån sig. Bro Danielsson och Morgan Antonsson. Och bildkubbning in i första svängen. Men det är Valfrid, ja visst är det Valfrid som tar teten, och det gör han före Lasse Sällström. Och han har bakom sig Marcus Kristell. De förmodade favoriterna alltså i täten. Stig-Olof Valfridsson, regerande svensk mästare, jagas utav Lasse Sällström. Peter Alén är med och hackar, och sen också har vi Marcus Kristell med bra framme. Bro Danielsson ligger på en femte plats. Bro Danielsson som gör en ny debut, kan vi väl kalla det för, den här gången i en Subaru. Och det kanske han inte har hunnit sortera ut den bilen riktigt hundra än. Men i täten är det Stig-Olof Valfridsson, inte bara svensk mästare i rallycross utan också i rally. Jagas av Lasse Sällström som bäst har SM-silver i både EM och SM. Närbild på Valfrid upp över det lilla hoppet före ravinen. Och titta här nu hur Marcus Kristell bromsar sig förbi. Snyggt gjort utav honom, tar sig förbi. Elegant förbi Lasse Sällström, rutinerad som han är. Så flyttar vi fram en liten bit i handlingarna, och då ser vi att det är fortfarande Stig-Olof Valfridsson i täten. Och nu har väl Valfrid kopplat greppet. Valfridsson som tidigare mest åkte brett som rallyförare gör, och hade lite svårt att hävda sig, men har lärt sig att åka det här ståla spåret nu. Och han leder alltså här med sin Mitsubishi Evolution 4. Och ska väl inte ha några bekymmer, tror jag, men Marcus Kristell får vi vara imponerad utav, som hänger på så pass bra. Och den omkörningen, den sena inbromsningen han gjorde i början av det här heatet och tog sig förbi Lasse Sällström, det får man ge honom all credit för. Och titta, han är inte blyg, han är på och hackar rejält på Stig-Olofs stäcka för att försöka om inte annat. Och sen har vi Peter Alén, ska vi också ge en eloge för, på tredje plats här, som åker också väldigt bra. Men jag vill påstå att stäcka Valfridsson grejar här in på sista svängen ner på asfalten mot målet. Och visst grejar Stig-Olof Valfridsson den första SM-segern för det här året. Och det gör han före Marcus Kristell, Peter Alén trea, Lasse Sällström, Morgan Andersson på en femte plats, och Bro Danielsson tar sig in med sin Subaru på en tredje plats. Ett hjärtligt grattis. Det började den här säsongen som det slutade. Du blev svensk mästare förra året och nu en seger. Berätta hur det känns. Ja, det känns riktigt bra. Det gör jag med tanke på att jag inte är riktigt nöjd med bilen. Jag var lite understyr under dagen här, och i finalen var det verkligen tufft här i och med att han Kristall här var ju på som en igel här, i man åkte grushjul och på ena slicks då, så att det var kämpigt det var där, men vi lyckades ju alla bakom oss, så det är ju det som gäller. Ja, spännande final och kul resultat, och naturligtvis jätteroligt för Marcus Kristell att lyckas så bra. Tommy Kristoffersson, Micke Jernberg, Per Eklund, Anders Norstedt, Lillen Persson och Roland Berglind. Ja, där har ni de som ska göra upp om A-finalen i, ska vi säga, superklassen, alltså division 1. Tommy och Micke Jernberg sida vid sida, Tommy Audi och Mikael Jernberg i den vita Forden. Sida vid sida inne, och sen tar det i direkt. Det är Anders Norstedt som puttar på Jernberg, men Jernberg grejar sig och håller kvar andra platsen. Och sen har vi Per Eklund. Och vi åkte lite grann också med Micke Jernberg, ni såg i den lilla rutan där. Här är alltså Tommy Kristoffersson i täten. Det är 6 varv som ska avverkas. Och tätt. Anders Norstedt hade otur i första svängen, gled ut för långt, och tyvärr för hans del så är det väl kört, han är för långt bak. Tommy Kristoffersson i täten upp över ravinen, ner i backen, höger ut på asfalt, och ett varv strax i avverkat, hårt uppvaktad utan Micke Jernberg. Micke Jernberg som jag har en seger ifrån Shell Helix-cupen i ryggen, om vi säger så, och har ett bra självförtroende. Tom Kristoffersson har haft 2 dåliga säsonger, får vi då säga. Hoppas att det håller för honom nu.
Då är Kristoffersson från Arvika, alltså i Värmland, i ledning när man är ute på andra varvet, uppvaktad av Micke Järnberg. Och vi ska inte glömma Per Eklund i Saaben på en tredje plats. Vi vet och vi har ju sett hur Per kan göra när han kommer i kontakt med Micke Järnberg just i det avsnitt vi passerade nyss. Och så Tommy Kristoffersson då. Men det är ett litet försprång här för Tommy. Väglaget dock gör att det kan vad som helst kan inträffa. En liten sladd bara så snurrar man tack vare det här grisiga väglaget. Det är halt i halt. Och naturligtvis att ligga först är en fördel eftersom de andra har ett elände med grus och lersprut. Så där bör Tommy Kristoffersson ha en fördel. Men ni ser att Micke Järnberg är nära. Det här är inte kört än och där är han ju i stort sett i kontakt. Stötfångare mot stötfångare nästan och så ut och på rakan här mot målsvängen. Upp i högen, upp för en backe, går ganska brant upp för och sen är det ner och sen är det vänster. Riktigt svår, besvärlig sväng. Gäller att gina över kurbsen där, ut på lite asfalt, ner för ett litet hopp. Och ni ser hur det eldar och det ska ni inte vara oroliga för det är helt naturligt. Micke Järnberg förklarade faktiskt att han åkte efter eldsprutet för att se var han var tack vare att hans ruta var så nedsmutsad hela tiden. Så ska vi se vad Järnberg kan göra. Där, oj, åker han brett. Ja, han grejar, han täpper till bra Tommy. Han åker riktigt defensivt nu. Och det skulle jag också göra om jag satt i hans bil just nu. Han leder och här handlar det om att vara först över mållinjen. Nu är det inga tider som gäller. Nu är det bara först. Ska vi se om vi hittar Per Eklund där bakom på tredje plats som han möjligtvis kan blanda sig i också. Och nu ser ni, nu är Micke verkligen uppe i ändan. Ska vi se om han kan skicka runt möjligtvis Tommy som han blev omkullknuffad just på det här stället för en stund sedan utav Per Eklund. Ja. Han håller undan Tommy och Per ser inte ut att riktigt kunna komma i fatt. Det handlar nog om en kamp mellan de här två som vi följer så intensivt. Tommy Kristoffersson med sin Audi och vi unnar ju naturligtvis honom en seger. Men varför skulle vi missunna Mikael Järnberg en seger? Låt dem göra upp om det här nu när vi börjar närma oss slutet utav A-finalen i den första SM-tävlingen i rallycross. Vi är på Tommy Lilla banan i Skåne, Svampabanan. Och det här är fight och titta nu, jag tycker det ser ut som Per Eklund börjar krypa in på de här två som nu fightas. Tommy Kristoffersson på väg mot mål och han grejar det. Tommy Kristoffersson vinner före Micke Järnberg. Per Eklund trea, Lillen Persson hemmaförare på fjärde plats. Anders Nordstedt har vi femma och Roland Berglind tar hand om femte platsen. Gratulerar, verkligen gratulerar. Det har varit många motgångar men äntligen satt den. Berätta hur det känns. Ja, det känns helt otroligt. Ja. Det är precis som jag säger, vi har två år som har varit jordens uppförsbacke. Och nu när vi äntligen fick till ett järn och fick till en seger så känns det otroligt bra. Inte bara för mig utan alla de som jag ser till att jag har möjlighet att åka. Och de som i garaget som ligger där och håller på dygnet runt med egna insatser. Och allt. Kanon! Du hade lite tryck bakifrån utav Järnberg och Eklund var upp en stund också. Var du aldrig nervös? Ja, det är glad att du är nervös. Jag tyckte det gick bra de första varven. Men när det var två varv kvar och jag började tänka i de banorna att det eventuellt skulle kunna vinna. Och vad det innebär då för mig och för dem runt omkring. Då blev det lite halvjobbigt att löva dig de sista varven. Då, det var nervdaller då. Du, normalt sett brukar du kunna åka in över mållinjen. Men idag kände jag, ja, sista och näst sista varvet. Det blev mycket alltså. Det var lårning på allt då. Och Järnberg i backspegel.